Glass är godare. Tjena! Inge, själv då? Jaså, ja men nu kommer Robert. Jag gillar glass. Vad håller du på med? Mes. Bitch. Mes. Nu ska du få din fule man. Nu jävlar. Där fick han allt. Nu är filmen slut, men vi ska göra en ny. Tror vi? Fast vi får ju fan hoppas på det då. Nej då. Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone.